Hej och välkommen ska du vara till en pratstund med mig. Jag har lite här frågor som jag har fått under veckornas gång och jag tänkte som vi har inte haft någon pratstund på ska vi säga. Jag tänkte vi skulle ta dem. Ja, var sitter jag idag då? Jo, det här är första pratstunden vi har vid mitt kontor, alltså mitt verkstadskontor. Varje verkstad med lite självaktning borde väl ha ett kontor tyckte jag och det tyckte Britta också. Det här är alltså ett rum, skulle jag inte ens prata om. Ja, ja. Det här är ju i alla fall rummet som vi kallar mysrummet. Vi höll på och hade en mopedlyft här inne och hade moped här inne. Och jag provade att mecka med den, Pusta Kota 3000. Det visar sig att jag kommer ju kanske aldrig med mitt liv kunna stå framåt böjd och jobba. Och det får jag göra här inne för det är så lågt i tak. Det vill säga alltså att vinningen i att kunna ha ett långprojekt stå här inne på lyften blev ju då, baksidan med den vinningen blev att jag fick jätteont i kroppen av att vara här inne. Och jag hade en pall, jag köpte en jätteliten stol som jag skulle kunna sitta och åka runt på. Som inte, det är för trångt för det. Så Britta har gjort om det till ett litet verkstadskontor till mig. Och jag tycker att det är fantastiskt. Ja, vad skulle jag göra utan Britta? Nu är det så här att nu ska vi gå igenom lite frågor. Vi ska börja med att just, vi kan börja redan här. Jag har skrivit lite olika, men vi hoppar över vad jag har skrivit och tar Hasselastaren. Jo, Hasselastaren. Ni har ju älskat Hasselastaren och många har ju frågat om den liksom är gjord för att köra i dagligt bruk och sådär. Och det är den ju inte, utan den är gjord för att leka med och det är det jag gör. Farbror som har gjort lastaren har faktiskt varit här idag och jag har framfört alla era fina vad ni skrev om den och konstruktionen till honom. Och han varit jätteglad givetvis då. För den är ju fantastisk. Den funkar ganska bra. Det tyngsta jag har lyft har jag fått frågan om också. Det tyngsta jag har lyft är väl, det är ju en sån här Biltemas däckmaskin. Jag tror han väger 300. Och i och med att lastaren är så här och sen blir den ju när man hissar kommer längre ut. Och för att den stod på gafflarna längst ut och då 300 är nog, jag skulle säga att det är max alltså. Kanske att det går mer, men man börjar känna liksom att det är väldigt tungt då. Den har funkat som ett hjälpmedel för mig faktiskt och köra med, helt enkelt. När jag ska plocka in vinterhjul, sommarhjul, kränga däck. Jag behöver inte bära längre. Och det är ju den vinningen som jag njuter mest av med den. Och det har inte med lathet att göra. Det har mest med att göra att jag orkar inte ha ont. I alla fall. Kran också. Många tyckte att det här med hand- och magkranen var ju jättehäftigt. Och det var häftigt. Eller är häftigt. Vi har lyft lite grejer. Vi har lyft åkgräsklippare och sådär. Det funkar. Vi har lyft tillbehör till åkgräsklippare. Vi har lyft motorer, det funkar. Det var ju, jag tror det var Rostens som skrev det, att man, om man gör lite, tänker lite innan så kommer man kunna använda till mycket och så är det. Det man måste tänka på mest, vilket en kille också skrev i kommentarerna, som jag nog måste få till, det är ju en svängbroms, alltså ett svängstopp. För att om du lyfter något tungt och bilen lutar mot hytten, ja då kommer det tunga rakt in i hytten. Nu har inte jag lyckats med det här än, men jag kommer göra det till slut ändå när jag inte tänker på det. Så att ja, jag skulle vilja ha egentligen, nu får jag drömma, drömma ska man göra, det är roligt. Får jag drömma så vill jag ha en liten snäckväxel där nere med en vev. Och sen kanske jag har tagit fram en utväxling till någon gammal Merca-axel där och börjat haft sönder och skulle ha kronhjulet runt kran och vev och pinjong. Ja, ni fattar. Vi får se om det blir något av den grejen. Men det är en sån där grej jag har i mitt huvud kom på en kväll. Att ja, men där ska man kunna sätta. Man sätter kronhjul runt hela kranfoten där nere bara svetsa fast. Och sen så tar man pinjongen, lagrar den liksom i själva, inte i kran utan i själva kranfotskonsolen och sen bara vevar. Tanken var ju då att pinjongen skulle få sitta kvar där nere och kronhjulet upp och ner. Så att när jag sänker ner kran, eller vad heter, sänker ner kran över den där så kommer de att ligga ihop. Men det, ja. Vi får se om det blir någonting. Det är ingen som vet än så länge. Så det var väl kran, nej, kranfot. Jo, många skrev kranfot. Jag hade en Habrovink på en kranfot. Habrovink får jag inte säga, men jag hade någon liten idé där. Då hade jag en stor järnplatta så här med två plattor upp och en bult skruv som jag skulle ha då. Men det funkar inget bra. Det som funkar bäst för mig, det har lite olika träklossar med sig i hytten i olika. För då kan jag bara stoppa i och sen stoppa under en träkloss. Då kan man ju köra lite med höjden. Jag har ju bara gjort hål i själva foten. Så jag kan ju inte veva ner foten så att den blir aldrig riktigt i höjd. Men sen när man hissar och sjunker bilen så det blir, det funkar jättebra med en snedfot så här. Just nu är kranen avtagen då för att jag har kört andra saker och det har jag. Hade jag vetat vad jag skulle göra när jag lyfte av kranen så hade det gått lättare. Men det var ganska tungt att få den faktiskt. För att man behöver fätta in den där kranhylsan och, men ja, man lär sig under tiden.
Jag tycker jag är nog nöjd med det, och det har ju hjälpt mig mycket. Sen är det som någon skrev, och du når ju inte på hela flaket. Nej, alltså jag når ju inte 5 meter, men fem meter, om du ska nå 5 meter med en kran, då måste du ha någon större. Då kan du liksom inte ha, vad ska man säga, den lilla jag har, och inte ta en skrotkran liksom och reparera, utan då måste man ju skaffa något riktigt. Ja, det var det. Nu ska jag faktiskt öppna ett brev, ett paket jag har fått. Det ska vi flicka in med nu. För jag tänker att vi har fått 2 stycken olika saker. Jag ser att det svajar lite för er ibland. Jag hoppas det funkar. Det här är ju testing, testing. Hela mitt liv är ju en testing, kan man säga. Så. Hej! Skiftnyckel är i all ära, men ett original bromsjusteringsverktyg kan vara bra att ha till 404. Ja. Mm. Var ju vacker. 8 tummar med platt. AB har gjort Stockholm. Har jag en 8-tums Bacco 11 med platt? Det här kan vara min första nu. Ja, jag har varit helt tyst. Jag var tvungen att tänka lite där. Tack. Just det. Faconia. France. Den här ska man ju då köra på justeringarna. Man justerar banderna. Och jag tror även att det är många andra ställen de här kan vara nyttiga. Tack, jättebra. Det är inte fel att ha. Det är ju mer här. Åh, oh, det är min favorit. Och det står Volvo. Det här är min andra. Jag har en, jag har inte min andra, men jag har en sån här det står Volvo på. Som jag köpte på loppis i Insjön. Finns det jättestor loppis, jättebra loppis. Stanna där om du åker till Insjön. Och då köpte jag en sån här. Det står alltså, jag vet inte om den här kameran... Jag är så dålig på det här, men... Ja, det står Volvo i alla fall här. Så det var jävligt kul. Ja, de där plockas vi hit i sär och görs i ordning som alla andra, och så hängs de upp. När ska du använda dem, brukar folk fråga. Ja, det... vet jag inte. Tack så mycket till dig, det var jätteroligt. Jo, sen har jag fått ett mejl ifrån, jag antar att du är yngre, men jag tänker att jag ska svara här också. Börja meka, har jag skrivit min lapp. Det var en kille som frågade... Jag vill börja meka. Jag meckar, kallar vad ni vill. Men jag vill börja meka och jag vet inte hur jag ska börja. Vad ska jag skaffa verktyg? Vad ska jag göra? Jag har kollat lite på det här. Då hade han kollat på massa verktygsvagnar som man kan rulla med alla möjliga verktyg. Och ja, det är ju ett sätt. Då har du ju det mesta. Om du köper en sån här verktyg, och sen vad du ska skruva med, det kommer vi till. Men om du köper en sån här verktygsvagn, du har alltid den. Men frågan är om du behöver det. Behöver du ha så fin verktygsvagn? Om vi säger att den kanske kostar 5 000. Jag tror du kan köpa begagnade verktyg, alltså av vänner du känner, morfars gamla verktygslåda. Liksom. Jag tror du kommer kunna komma långt med den. Sen givetvis skulle väl alla drömma väl om att ha en sån här verktygsvagn. Om man bara drar ut verktygen, de liksom ligger där, allting är perfekt. Det gör de, men jag tror ändå att de är, alltså du, om du ska börja lära dig så kan du lära dig med vanliga andra verktyg. Liksom. Loppisgrejer typ, som jag har gjort. Och vad ska du börja mecka med då? Ja, det där är ju någon som jag brukar säga, jag kan inte svara på den. Den måste du tänka på själv. Den måste du tänka på, vad tycker du vore roligt? Det som jag har sagt till folk att, åh, jag skulle också vilja mecka Mersa för du gör det. Ja, men skulle du tycka att det är kul? Nej, jag är mer en Volvo-kille. Då meckar du Volvo. Alltså det är det här, vad man ska väcka med där man själv brinner för då kommer det bli roligare i slutändan. Resultatet blir roligare och liksom lärdomen när man håller på blir roligare. Sen när du kommer upp i kunskap och sådär, då kanske du vill utveckla och köra lite bredare man. Andra saker. Jag har ju provat på ett elverk med blandade resultat till exempel. Men man kan ju prova allt möjligt då, mecka och reparera och så. Tänk bara på att, var inte rädd liksom, utan jag brukar tänka så här att när någon säger så att det där går inte att plocka sönder, fast någon har någon gång plockat ihop det. Så det borde gå att plocka isär och plocka sönder det. Var inte rädd för att testa, kanske en moped. Kanske ska börja med en moped. Det är ju enkelt. Ganska enkelt, ganska billiga delar. Det är inte hela världen om man misslyckas. För ja, du kommer misslyckas. Och ja, jag har misslyckats. Misslyckas inte kanske varje dag. Men ja, ni förstår. Det är liksom inte bara, det är inte bara rosor. Det är ris också. Alltså det är ofta jag så här tycker att man har bra. Ja, men jag vet ungefär när en skruv går av. Jag drar inte av dem. Och sen bara klick, jaha ja. Så står man där dagen efter. Då har man dragit av en skruv. Men då får man ju lära sig att försöka få ur den skruven och gänga, och då lär man sig det. Men jag tror aldrig man blir fullärd, och jag tror aldrig man ska säga aldrig heller. Nu har jag sagt aldrig väldigt många gånger här, men man ska inte säga det. Det kan hända vad som helst, när som helst liksom. Och som jag sagt tidigare, jag tycker ju det är roligt att ta tag i det absolut sämsta av det sämsta. Till exempel som elverket, någon är ett upp och så kastar det bort, men jag vill inte se det. Då tycker jag det är skitkul.
Får jag ordning på det? Ja, ibland. Får jag ordning på det så tycker jag det är kul. Får jag inte ordning på det så kan jag vara slängare i min tur. Så spelar ingen roll. Liksom. Så tänker jag. Så det var att börja meka. Och då kommer jag in till elverket. Många har frågat om elverket. Varför det heter Keeper och varför, om det är en Honda. Jag vet inte. Jag vet inte om det är. Nu tittar jag efter det här, men det står inte kvar. Men nu, det är, jag vet inte om det är en Honda. Jag tror det är en Keeper. Jag tror det är en kopia eller någonting. Men det har funkat bra. Ni kanske såg det i shorten eller ut. Det har funkat kanon. Jag skulle säga att det är lite sådär. Det var någon som skrev det också, att om man belastar sig blir det jämnare gången. Och ja, har man det stå på tomgång länge, då börjar det så här rum, rum, rum. Men sen så fort du kör en häcksack som jag gjorde, eller jag har kört någon vinkelslip och sådär, ja, då går den helt jämnt sen. Då planar det där ut och sen blir den jämn. Så den, under belastning går den perfekt. Det har inte blivit surt, det har inte blivit någon soppa i vevhuset och slangar och allting har funkat. Min avställningsknapp har funkat, så att på så vis har det varit bra. Jag har pratat 10 minuter så här. Det var väl de frågorna jag har fått på. Och sen var det någon som frågade, kan du laga rost? Ja, det höll upp till tittarna att bedöma om jag kan laga rost eller inte. Men jo, vi ska laga lite rost. Till och med min bruksbil. Jag har alltid hissat upp den på ett visst sätt, min vita 300-ring, när jag ska lyfta den. Och nu ska den snart besiktas och sådär. Och jag tänkte, vad skulle jag ha in den för? Jo, jag skulle byta en O-ring, så var det. Men det har inte gjort, men i alla fall. För jag hade köpt fel O-ring. Skitsamma. Då hissade jag upp den och tyckte så här, jag ska nog prova att hissa upp den på ett annat sätt. För att så den står lite stadigare på lyften. Så då hissade jag den ute på domkraftsfästena. Alltså vill säga längst upp på sparklådorna. Och det är ju bytt på den, så det är ju jättefin. Helt plötsligt då så blottade man den här ramsnoken ner på förarsidan. Den var inte jättefin. För där brukar jag lägga en gummiduk på min lyft och så lyfta på den och då ser man inte den. Så när jag hissar upp och bara så här, oj. Jag har alltid tänkt den här bilen är jäkligt lappad men jäkligt fin under. Den var inte fin där. Och då startade Linus faktiskt kameran och filmade. Så det ligger material på min dator upp till det som vi ska redigera ihop. Och sen ska jag ju där då släppas det. Och det är ju att jag lagar ramsnoken där på mitt sätt. Som jag brukar göra. Man lappar. Jag tror jag använder någon plåt ifrån någon snöslunga. Och ja, ni vet hur det brukar kunna se ut. Sen får jag ju återkommande på 404. Jo, 404 är ju så att det är ett projekt jag håller på med hela tiden samtidigt som jag använder den. Och jag tänker att jag flickar in lite 404 hela tiden så här nu. Istället för att man kör kanske 20 404 filmer sen. Så har jag ju filmer ligger klara nu. Så då kör jag ju någon 404 och så varvar jag den och annat. För det är ju väldigt, jag har en väldigt bred se-titta-publik. Så att jag har väldigt svårt att, det är inte bara matcha folk, det är inte bara person. Det är lite loppis killa, lite loppis tjejer, lite allt möjligt sådär. Och då försöker jag blanda lite. Så att, jag hoppas det funkar. Det har funkat hittills, verkar det som. Så att. Men! Nu ska jag ta en paus här, för jag har faktiskt glömt en sak. Jag har fått ett paket hitlämnat. Så jag ska hämta det och sen så ska vi titta på vad det är. För det är en sak som jag faktiskt haft användning för och jag har aldrig ägt en sån. Så att jag pausar lite här och sen kommer jag tillbaka till er och då har jag lite grejer med mig. Nu skulle ni ha sett när den där stora mannen kom genom den lilla dörren. Det kan vara... Jo, jag fick en liten kartong med en sån här. Det här är alltså en grej till Briggs och Stratton som man tittar gnista. Funkar rätt så bra. Stoppar in i tändhatten och ja, jordar och funkar. Jag har använt den lite och den funkar ju bra. Tyvärr så hade jag ju inte den när jag spelade in filmen här om veckan. Så att, ja, då får ni njuta av att jag inte hittar varför gnistan inte finns. Men, så det är en ganska kul grej tycker jag. Tester. Sen en sån här hylsa. Kanonbra att ha. Aldrig haft. Och någonting som verkligen går åt på de här krysskilar. Jag har ju fuskat. Nu har jag ju krysskilar här då. Men jag har ju fuskat. Och jag har ju filat till krysskilar av lite blötjärn som jag kallar det. Så att, och det ska man ju egentligen inte göra. Du ska ju använda den där aluminium eller vad de är. Så att ja, man kan få ihop det. Även som jag har gjort. Men det är ju inte rätt. Så nu kanske vi i fortsättningen kan använda dem där. Så tack till dig. Det var jättekul. Det fick de. Det var väl den pratstunden. Jag sitter fortfarande och försöker ta in lite det här med Brittas kontor här till mig. Och jag tycker väldigt mycket om Brittas kontor till mig. Bra Britta. Bra kämpat tycker jag. Det har varit fint. Vi kommer ju använda det här. Här ska, är tanken då att jag ska kunna sitta till exempel och löda saker. Kanske småmäcka lite. Finare mekanik. Och att det ska, jag ska ha lite varmare här inne har jag tänkt. Än i garaget. För jag är inte så mycket för att ha så 40 grader. Nej.
25-30 grader i ett garage. Jag vet inte. Jag är mer för att gå i jackan liksom, och så är det inte så stor kontrast från utsidan. Men här ska det vara schysst att kunna ha lite, kunna gå in och sätta sig och löda. Och då vill man lite varmare. Kanske felsöka kabelstammar. Det är ofta elgrejer på mopeder. Man ska sitta och linda med filttejp. Kan vara schysst att gå in här och sen bara ha... Och för färg och sånt där. Och ha lite värme på då. Tack för att titta. Hoppas du gillar det. Det här har varit en väldigt spontan pratstund. Lite så här emellan jobben om man säger så. Men jag tycker ändå att det var kul att du var här och orkade lyssna till slutet. Nu ska jag gå in och ta kvällen med min Britta. Ha en fin dag så hörs vi. Hej då!